Välkomna till veckans tre man tycker. Jag är Robin Stegborn Blixt. Jag heter Oskar Broberg. President Johnson, reporting for duty. Jeps. Och den här veckan ska vi ha lite filmnyheter, faktiskt. Ja, vi börjar. Hade du en bit där? Nej. Nej, all right. Då blir det Black Panther-trailer som vi har sett. Mm. Är vi hype, eller var är vi? Börjar ja, hos Samuel. Ja, vi är väldigt hype. Ja. Jag tycker att utifrån trailern så ser det ut att när vi har kunnat ha den bästa manen till. All right. Det är det som utlovas där. Oskar, vad känner du? Jag är också hype. Det som känns kanske mest intressant är att han verkar utspela sig ganska mycket i Wakanda. Det är ju i och för sig ser ut att vara New York också så, men det är så mycket storstad i Marvel-filmerna. Det skulle vara bra att de kommer ifrån det lite grann, tycker jag. Nej, hoppas jag också. Så att det, nej, men det ser riktigt bra ut. Jag är faktiskt mindre hype än vad ni är. Det är inte att jag känner att det är en dålig trailer på något vis. Det är mer bara... Jag kände att den inte visade mig så mycket som... Liksom drog in mig som jag blev hype över. Så här, Wakanda verkar nice, intressant, och jag är pepp på filmen. Men... Jag vet inte. Det är möjligt att den kanske var mer intressant för folk som inte är... Här. Jag inte har koll på Wakanda och Black Panther. Jag har absolut ingen koll på Wakanda. Eller jag har en... Jag vet vad det är liksom, men jag har inte koll på Marvel där på det sättet. Jag tycker det som är spännande är att dess vision är lång... Alltså det... Nu blir det så meningslöst att säga så här. Det ser ut som en långt mer intressant vision än Marvel. Och det är kanske lite dåligt att uttrycka det på. Ja, men jag förstår vad du menar. Ja. Men alltså den ser väldigt annorlunda ut än de andra Marvel-filmerna. Alltså den ser ju ut som den utspelar sig i samma värld, visserligen. Men jag tycker här att jag tror det som många progressiva av dem jag följer på Twitter var väldigt entusiastiska över detta, och ett ord som återkom var afrofuturism. Och det är just att man har en väldigt futuristisk vision tillsammans med en väldigt afrikansk estetik. Vilket jag tycker var jättehäftigt. Det såg riktigt bra ut. Och det var den aspekten som jag faktiskt gillade mest. Och jag har aldrig sett något så häftigt. Och Michael B. Jordan är fantastisk. Ja, jag gillade verkligen hans look. Nej. Jag tror att det som gör att jag är lite ohype på den är att jag känner att filmen visade ganska mycket det här är miljöerna och så här är actionscenerna, typ. Jag var mer ute efter lite karaktärer och lite ton där, mer överlag. Vänta, och det kände jag att jag inte fick så mycket av. Förlåt, jag drog ut min hörlurar i okay. Action. Alltså den hade actionscener och platser som den visade att det här är det som filmen kommer innehålla. Men jag hade mer velat ha karaktärer och ton som jag kände att det inte visade lika mycket av. Jaha. Den satte liksom mer en setting än... Och det kommer kanske i andra trailers. Jag tror det. Och det är mer att så här. Jag liksom börjar ju bli att det här verkar intressant, men jag har ännu inte sett det där som wow, det här verkar bli en riktigt nice film som jag hoppas på. Svårt att det är exakt vad som handlar om och så. Men jag tror... Det är inte nödvändigtvis plottdetaljer jag vill ha. Men vad den kommer handla om. Ja, men jag tror att det också undergräver min entusiasm lite att eftersom jag redan har grundläggande koll på liksom, Black Panthers bakgrund och hans land så hann jag inte få särskilt mycket nytt. Utan det enda det var att den här kommer utspela sig i Wakanda. Den kommer med de här karaktärerna. Men jag fick liksom ingenting mer, inget kött där som så här, filmen gör specifikt. Så jag tror att det är lite det som håller mig tillbaka. Jag tror det är också det lilla man såg av Black Panther i American Civil War. Så var han ju med vid marginal det allra bästa i filmen. Ja, han var strålande.
Och jag tycker både visserligen så det som Boseman, jag vet inte hur man säger hans namn. Boseman. Jag tror att det är Boseman. Ja. Alltså han tar ju inte mycket plats och det finns ju en viss inslag av han funkar väldigt bra som sidokaraktär i den filmen. Vilket inte nödvändigtvis tycker att han är väl jättebra som blodig karaktär i filmen. Mm. Men jag känner all potentialen. Mm. Mm. Så att det är kul med en Marvel-film som ser. Ja, ja. Och jag tycker du att Marvel-filmer ska se bra ut? Det är alltid en fördel om de ser bra ut. Och i år känns det ju klart mer lovande än förra året. Så att jag hoppas på ett starkt 2018 också. Mm. Som alltid, vi lever i en god tid för film. Mm. Utom förra året. Ja. Mm. Anyway, vi har en film som faktiskt har kommit ut. Som jag tror inte någon av oss har sett den, va, men Mumien remaken, rebooten. Är det en nyhet? The Mummy. Ja, nyheter är väl att den presterar väldigt dåligt på hemmafront, men att så här, det håller på att bli Tom Cruise högsta inkomstbringande helg. Vilket såhär... Va? Konstig kontrast. Alltså en Tom Cruise-film. Den här håller ta första platsen i hur mycket pengar den dragit in. Trots att det är ganska mycket en flopp på hemmaplan. Jag har internationell. Ja. Jag tror... Alltså jag kör ett internationell publik ett problem. Mm. Jag tror många gånger när det kommer dåliga filmer som många... Men... Och de floppar totalt i USA. Mm. Så gör de en... Det som ändå bra internationellt. Internationella publiken tenderar att ha en väldigt dålig smak. Ligger något i det? Och jag tror... Sen så är det också tydligen så är biljetter i USA värda mycket mer för filmstudion. Mm. Det spelar liksom USA-försäljningen mycket mer roll än den internationella. Det finns även bra filmer som har räddats av internationella publiken. Men jag känner misstänksamhet mot internationella publiken. Jag tror att det har att göra med att de flesta länder gör sämre filmer än USA. Mm. Därför uppskattar de flesta länder sämre filmer än amerikanska filmer. Nej, jag håller med dig. Ja, nej, men jag lyssnade lite på en recension innan Red Letter Media var det. De upplevde att filmen var väldigt så här, det kändes lite som att han behandlade en som en idiot liksom, så här, för att han förklarar allting gång på gång på gång, och det var flashbacks och liksom voiceovers och liksom så här. Men att någonstans så kände de väl kanske att det inte var det, utan det här marknadsfört till folk som inte kan engelska. Okej. Okay. Ja, det vet vi inte, men det är en intressant tanke i alla fall att filmen så kanske är väldigt fokuserad på Kina eller liksom övriga asiatiska länder där. Jag vet inte hur just de här klassiska skräckfilmerna har gjort internationellt förut, som de är så här, även om det är en helt annan scen nu än när gamla Boris Frankenstein och de där kom ut för, så jag vet inte om man var inställda på att det skulle vara med en internationell film till större del, eller? Nej, alltså jag tycker att den här filmen såg helt intressant ut från trailers. Jag tyckte att jag verkligen gillar hur skurken där framställs, eller vad hon nu är. Den här mumien som hon... Vad hon heter? Från trailers så ser hon ju meningslöst. Däremot resten av filmen vet jag inte så mycket om, så nu med dålig respons så... Jag är lite besviken, måste jag säga. Sofia Boutella heter hon. Jag förstår inte vem som tillät att göra en Monster Expanded Universe. Jag förstår inte vilken alternativ monsterdimension man bodde i, där man trodde att det skulle vara en grej. Mm. Nej, men alltså, jag undrar ju verkligen hur de ska knyta ihop det på ett sätt som inte bara blir någonting dumt, men som funkar ekonomiskt. Mm. Nej, det kommer inte gå så man säger inte om den här filmen stoppar. Det är nog så. Men det jag inte fattar med det heller, det är ju så här att
Det känns som att de krånglar till det ganska mycket med liksom att utannonsera att haha, nu ska vi göra det här. Mm. Istället för att bara släppa den här filmen och sen så kan de ha någon liten diskret tie-in bara med nästa film och se om tycker folk att det här verkar vara en, ja, en kul grej eller ska vi köra dem separat? Alltså, det är väldigt mycket så just nu, en trend att verkligen annonsera att det ska bli 5 filmer och det ska vara de här filmerna som hör ihop i ett kombinerat universum. Det är ju det sämsta, vad ska man säga, det är ju den sämsta sorten, det sämsta sättet som ekonomin driver kreativ vision. Det är som, det är inte en frågan av det som vi tror att vi kan göra en bra film här och vi tror att den kommer sälja oss. Utan det är, eller det är som stora blockbusters gör ju mycket, att man ska sälja mycket. Mm. Och i många fall så försöker man även göra dem bra. I alla fall. Men det här är, det här är någonting som det som för att Disney har lyckats fruktansvärt med sina universum. Mm. Och de bygger ju ändå för att folk tycker om de filmerna. Mm. Det har i vissa fall tyder på dålig smak hos publiken igen. Men i slutändan så tycker de ändå om dem. Och de filmerna har ändå kvaliteter som är konsekventa mellan filmen. Mm. Men att det är som att det känns, man får intrycket att Universal var som vi vill ha en shared universe där folk bara liksom ser på tre stora budgetfilmer om året liksom. Mm. Alla går och ser dem. Hur ska vi göra detta? Jo, vi har våra gamla monster. Mm. Och det är som om de tror att det är shared universe i sig publiken gillar. Det Marvel gjorde var ju att hitta någonting som funkade och sen det som spendera, det som göra massor av det. Mm. Så ja, det hela känns, jag hoppas verkligen att det tal misslyckas. Alltså jag måste säga att efter att de kallade det för Dark Universe så här, redan där så släppte jag en viss grad av förväntan. Jag var ändå pepp på de här filmerna liksom. För jag tycker om liksom, de här sortens skräckfilmer med övernaturliga, liksom, mytologiska, mystiska. Men just nu så känner jag mig väldigt där, on the fence. Vill vi prata någonting om mottagningen av Wonder Woman? Jag är osäker på om vi vill vänta med det tills vi har filmen. Jag tror vi gör så, va? Det kan ju hända att vi har den snart. Mm. Så även om det är intressant att prata om, så vi sparar den. Vi sparar den, okay. Mm. Och därmed tycker vi går på veckans film istället. Som är ändrat eftersom Robin failade och försökte gå på Kong Skull Island efter att den slutat gå på bio. Så det blir inget mer den här veckan, utan vi har växlat till The Fate of the Furious från 2017 istället. Filmen är regisserad av F. Gary Gray. Och jag tror att det är hans första inlägg i franchisen. Nej. Var det han som gjorde sexan också? Ettan. Vad sa du nu? Jag är ganska säker på att han gjorde ettan. Ettan? Nej, det tror jag inte. Hallå? Nej. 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 Nej, nej, nej. Men han gjorde The Italian Job som ju ändå är lite likt. Mm. Vänta, gjorde ju han inte, var inte Eckery, var inte han som gjorde Straight Outta Compton? Gjorde bara. Ja, det är därifrån jag alltså ser. Ah, ja. Hans första inlägg i franchisen i alla fall. Och bereder på en lång rolllista här. Vi har Vin Diesels Dominic, vanligt. Dwayne Johnson, Michelle Rodriguez, Tyrese Gibson, Ludacris, Charlize Theron, Kurt Russell, Luke Evans och Jason Statham. Statham. Ja, jag är så van vid att säga Statham innan jag har hört folk faktiskt säga hans namn på engelska. Så. Det är därför jag inte tillåter det som det. Ja, nej, det uppskattar. Och ja, det är en film som handlar om att Dominic blir tvungen att byta sida och kämpa emot sin familj. Alltså, Dominic som är en trollkarl av det som
Silvermån magi blir förtrollad av den vita cyberhäxan norrifrån. Mm, ja, precis. Och massa hacking, massa explosioner och massa biltrick. Och ett flygplan. Ett flygplan. En del. Ja. Ja, men där har vi alla pusselbitarna. Så vad tycker ni om The Fate of the Furious? Börjar oss Oscar, våran resident expert på babyflygplan. Exakt. Det är inte många som vet hur liksom avancerat det kan vara med just har du den. Har du någonting med din på flygplan? Vad sa du nu? Har du tagit med din på flygplan? Ja, vi flög till Gotland faktiskt. Ja, det gjorde jag. Men det tar ju bara 50 minuter, så det var ingen fara. Men ja, men det var ungefär filmen, så länge som Deckard Shaw var ombord, tänker jag. Ungefär, ungefär. Nej, men jag gillar den här filmen. Men alltså, det är också något av det fånigaste jag har sett. Det är ju, det var ju en greatest hits lite grann. Allting var inte superbra och ingenting var logiskt, men jag tyckte om den ändå. Mm. Right. Sammanfattat från Oscar och Samuel. Jag tyckte om filmen väldigt mycket när jag såg den. Uh-huh. Men insåg nu när du valde den att jag inte har stannat kvar i min film. Mm. Utan att den har varit ganska löst för mig. Och vilket får mig att reflektera på vad som verkligen funkar, vilket det var jag tagit med mig. Och det som inte, eller vad ska man säga, jag tror Oscar är rätt när han säger The Greatest Hits. Det finns saker när den tittar nytt, men det känns som att det är några särskilda sekvenser där. Sekvenser som har Jason Statham. All right, innan vi går in på mer detalj, så för mig alltså, jag känner att mina farhågor blev bekräftade. This was the one that lost me. Okej. Efter att ha faktiskt gillat serien redan från början. Många har ju hoppat på där närmare 4:an, 5:an. Men jag har gillat den från start. Och jag känner att den har tagit mer och mer en riktning som... Det håller inte bara liksom med vad det är. Jag vet inte om det är att family och liksom the stakes inte finns kvar utan Paul Walkers karaktär. Att det liksom blir att det bara känns mer platt. Men den funkar inte så mycket för mig. Den har stunder som jag gillar ganska mycket. Men som helhet var det bara att jag kände att min kärlek till franchisen lite rann ut medan jag satt och såg. Jag tror du har väldigt rätt när du säger att Paul Walker saknas. Han saknas väldigt mycket här som liksom ankaret för berättelsen. Mm. Jag känner att karaktärerna och deras individuella kvaliteter är alla närvarande. Men det finns inget som binder samman dem. Nej. Och det var ju det som Brian var förut. Han var ju lite så här vännen som hörde ihop med de flesta av dem. Mm. Liksom, Vin Diesel funkar inte riktigt som den här. Alltså han funkar lite mer som kanske den här lite frånvarande fadern för gruppen liksom. Så här, han som bara inte pratar så jättemycket men gör sin grej liksom och han är ändå bäst utav dem. Men han funkar inte som den här som så här, håller ihop dem och är nej, verkligen inte. Kärnan. Särskilt med tanke på att Vin Diesel inte, ja men Vin Diesel och John Johnson väldigt illa om varandra. Mm. Och att du är inte ofta med på i samma bildruta. Mm. Jag tror inte de var med överhuvudtaget i samma scen i den här filmen. Oj. Kanske någon gång, men det är väldigt, väldigt lite. Ja. Ja. Ja, men alltså Vin Diesel överhuvudtaget, han var ju väldigt svår att gilla i den här filmen, tyckte jag. Mm. Ja, jag tror man hör ganska mycket kritik att han spelar det som out of his depth. Mm. Att han som spelar karaktären som är bortom vad han klarar liksom. Jag känner att det är som Vin Diesel i öppningssekvensen när han använder sin bilmagi.
Den tycker jag, liksom, det är där han funkar som bäst. Liksom. Ja, men precis. Det, för det är en riktigt häftig sekvens och det känns väldigt mycket som honom och han gör sin grej och det funkar väldigt bra. Ja, men det är mycket en grej som jag vill ta fasta på där. För jag känner att det som filmen har tappat bort för mig nu är att den inte längre använder karaktärerna som jag känner funkar som bäst. Den hade Paul Walker som höll ihop liksom the stakes och the family och liksom att actionscenerna kändes meningsfulla. Sen på lite samma sätt så Vin Diesel har blivit väldigt mycket bara att han kan göra allt. Och sen har vi liksom, vad heter han nu? Roman. Som bara dragits längre och längre ut till att bli liksom the total jackass. Ja. Och som... Ja, nej. Liksom, de har dragit så långt att alla känns som karikatyrer. Tash, liksom att han känner till all information om allting. Och jag Och känner inte så nödvändigtvis att det hackermagiken. jag känner inte nödvändigtvis att det är ett problem att karaktärerna liksom drar iväg med sin absurditet. För jag uppskattar ändå absurditeten mindre. Vad den saknar är, den saknar Paul Walker och den saknar Giselle, den saknar henne. Och att det är som de lämnar efter sig ett så stort tomrum. Justice for Han. Det kommer vi väl till. Det var många som kände väldigt stark kontrovers om detta. Ja. Jag känner inte så, för jag älskar det som sägs i den här filmen. För, alltså, han bara, han är perfekt, han bara gnistrar av magi. Underbar brittisk magi. Ja, men jag gillar alltid Jason Statham. Han och Dwayne var ju absolut höjdpunkterna för mig i den här filmen. När de är i fängelsecellerna varandra och de bara, alltså, och de bägge av dem är superkarismatiska och superfysiska som superfysiska. Och de, bägge av dem är så här fantastiska som actionstjärnor och det som de spelar av mot varandra så underbart. Det funkar väldigt bra också hur annorlunda sätt de är fysiska på. Jason Statham är liksom den där han hoppar runt och liksom hans liksom akrobatik och sparkar och liksom han använder hela sin kropp medan The Rock är liksom den där ostoppbara kraften. Och bägge, och jag tror att det, eller vad ska man säga, de har ju säkerhetsfilm, men det kändes ju verkligen som att de själva gör så mycket där. Och hela den sekvensen var fantastisk. Bebissekvensen var ju höjden av underbar absurditet. Ja, den gillade jag. Och jag tror att... Ja, Oskar. Nej, men jag bara, det här med liksom som vi sa innan att använda karaktärerna på det de funkar som. Det är ju det perfekta exemplet tycker jag. Alltså både den bebis-rescue och fängelsescenen med Dwayne Johnson och Statham där. Det är ju lysande liksom. Men det återkommer liksom inte riktigt. Och jag känner... Jag känner inte heller nödvändigtvis, för de trappar upp absurditeten mer och mer. Och jag gillar ändå absurditeten. Det är en, alltså nu hade jag sett saker i trailers och så. Men det som absurditeten var ändå riktigt festlig. Jag tyckte även väldigt, jag tyckte om sekvenserna med bilarna och så. Och jag känner inte nödvändigt, tidigare har jag sett att jag känner att serien behöver trappa ner absurditeten. Men jag ändrar mig, jag känner att vad serien behöver nu är liksom den behöver hitta sin gruppdynamik igen. Ja. Ja, men alltså, för mig är det samma sak, ja, åtminstone delvis samma sak. För de extrapolerade karaktärerna för mig liksom kommer före gruppdynamiken i att så här, internt i den här Fast and Furious-världen så slutar jag köpa det som händer. Det är liksom, det är absurt uppskruvat på den nivån när det blir mer att när gruppen liksom driver och skämtar med varandra så känns det löjligt snarare än charmigt. Som när de liksom såhär, haha, du håller på att dö, men du har en liten snopp efter att du varit ute i kylan, höhö. Det blir Roman på absurditetskombinationen med liksom humorn. Nej,
Det bara skar sig för mig på den här absurditetsnivån. Det som jag verkligen vill ha nu är att de gör en spin-off med Jason Statham and Burrow. Mm. Det är inte det de kommer göra, men det kanske kommer också, det vet man inte. Ja, jag tycker det vore alldeles fantastiskt. Mm. Och jag tycker jättemycket om Helen Mirren. Ja. Jag tänkte precis säga det, det var ju kanske den mest absurda scenen liksom, för att hon spelar så här super trashy brittisk dam. Jättekul. Mm. Jag känner, jag tror att det är ju en film som är less than the sun's part. Ganska mycket så till och med. Ja. Jag kände ju samma med Furious 7, men den här är ännu mer så. Nej, jag kände inte så om Furious 7, utan Furious 7 funkar verkligen för mig. Mm. Det som absurditeten är av det tidsläckningsnivå och halvått och liksom påfysentaliteten. Nej, men det som du säger. Jag gillade den överlag, men det var fortfarande så här delar av den som var bättre än helheten. Så. Mm. Sen så... Jag tyckte nästan jag kände som en så här sketch. En samling sketcher lite grann. Mm. Väldigt löst. Sammansatt. Ja, men så här mer att liksom en grupp utav actionsekvenser med lite material för att ändå knyta samman det. Typ. Ja, nej, men väldigt, väldigt lite material också ofta, utan de är på ett ställe och så pratar de med CIA-chefen och så plötsligt så exploderar väggen och haha, de är där. Mm. Okej. Okay. Det var sällan som det ena följde av det andra egentligen, utan det var bara det var en serie sekvenser bara. Och det var lite bortkastat också. Men det, jag är lite ledsen alltså. Jag tycker inte om när den här franchisen blir bortkastad. Oskar, du har ja, men Robin, jag vill bara uppmuntra. Det är så bort det här inte minskar din kärlek för det goda som har det. Ja, nej, det får vara så. Men Oskar, du har anmärkt till mig att du tycker att Dominics roll i Cyphers plan är överflödig. Och jag tycker ganska mycket om henne. Och jag tycker ganska mycket om, vad ska man säga, vad hon säger. Vad hon säger så fruktansvärt ondskefullt. Men ändå, vad ska man säga, det är ändå åsikter som förs i som polite society. Men du tycker ju att han är överförd i hennes plan. Ja. Ja, du vill inte expanda på det. Ja, men alltså, jag vet inte om du tänkte på det också, Robin, men Cypher kommer ju till dem när han är på Kuba. Och säger att du måste jobba för mig för jag har kidnappat din son. Men det enda som det liksom åstadkommer är ju att Dons grupp vill komma efter honom. Ja, ja. Alltså, det finns ju en koppling mellan att alltså, de har förstört hennes planer tidigare. Men det behöver ju bara liksom vara en sak som gör att hon vill hämnas på honom. Hon hade ju bara kunnat hoppa in och liksom döda hans son och döda hans team och sen fortsätta med sina egna planer. Ja, men det var också en sån uppenbar retcon liksom, att hon har varit delaktig innan. Ja. Jag bara tänker om hon verkligen hade haft användning av dem, då hade jag köpt det. Men jag ser det liksom inte. Varför behövde hon ha honom överhuvudtaget? Mm. Jag håller med. Så att alltså, hela grundberättelsen, eller inte, men det här, alltså det som startar berättelsen känns onödigt. Ja, men det gör också att stakes blir mindre kraftfulla för mig liksom. Ja. Och man tror inte på det då. Tänker så. Jag tänkte aldrig på det när jag såg filmen. Jag var verkligen inte i det här utläget. Jag tänkte på det så fort liksom gruppen kom. Jag bara, men om bara de inte hade varit där så hade det här varit jätteenkelt. Ja, men alltså för mig var det inte en analysfråga så mycket. Och bara så här, någonting som bara lyste med red flags. Mm. Vet du, eller vad ska jag säga, vet du där filmen blev för absurd för mig var? Berätta. Vänta, jag får gissa. När de körde alla bilarna automatiskt till zombie mode. Nej. Nej, när de slet sönder doms bil som en häst.
Nej, den var fantastisk. Det var inte alls absurd. Den sekvensen tyckte jag var helt enig i serien. När de ryckte upp Roman ur vattnet som han varit över i frusen och sen mådde jättebra. Det minns jag inte ens. Men, nej. Oscar, det är din tur. Okej, en sista gissning då. Du kan ha en återkommande sekvens där ni bara gissar det. Ja, absurda scener. Vi gissar vad Samuel tror om någonting. Det är om den här. Varje vecka får ni ett försök kvar. Just det. Det kan vi göra. Men jag tror att att filmen ballar ur för dig när... Nej, jag vet. Det är så många. Jag kan inte välja sommar. För mig, den är så självklar. Ja. Ubåten? Hur kunde hon se det ubåten? Ah, jag förstår att hon har hacking-magi. Men hennes hacking-magi lyckades på något sätt styra en ubåt. Och det, sådana ubåtar är dumma mekaniskt styra rent elektroniskt. Ja, eller hur? Man kan inte bara styra den med en onboard-dator, utan de har liksom rattar och sånt. Det var inte uppbyggt som en högmodern ubåt, utan det var liksom retrofitting, pratade de till och med. Ja, det är ju gamla Sovjet-ubåt. Och sen på något sätt lyckades hennes hacker inte bara styra den, utan ta ur den ur torrbryggan. Och jag menar, jag har inget emot hacking-magi. Där man kan styra alla datorer eller hejdingen om alla de datastyrda bilarna. Det tycker jag är ganska häftigt. Men, och det som säkert sätter hur de kommer med det är en visuell effekt. Men, hur båtar funkar inte på det sättet? Nej, allt annat funkar på det sättet. Man behöver en hel besättning för att bara köra dem. Ja, nej, men för mig var det redan liksom så här. Den nivån var redan nådd. Och sen kommer ubåten och bara liksom så här trycker in dödsstöten. Så. Men också det här apropå hackingen då, som då mellan Ramsey och Cypher. Ja, det är fantastiskt. Det är fantastiskt. Och det är så uttjatat liksom, för att det är så dåligt. Ja. Det är så dåligt. Jag satt ju och skrattade åt det liksom bara. De sitter på vid varsin dator och bara damn she's good liksom så här, bara oh we're being hacked. Bara, men det fungerar inte på något sätt. Det gör liksom inte det. Men jag känner alltså... Det uppnår ju inte Felicity-nivå, men... Jag tror, grejen... Men om vi ska säga så här. Det som Fast and Furious-franchisen som en action-serie. Den är aldrig explicit med detta. Eller jo, den är faktiskt det. Men det som verkligen utvecklas mer och mer, det som är dess lore, är den här tanken på en deal som din bankaj. Vad du gör i en bil, det är inte bara liksom, hur skicklig det är, utan det är ett uttryck för din själ. Och det är vad som man säger, så mycket av det mest tilltalande i japansk fantasy bygger på idé, eller östländsk fantasy överlag, bygger på idén att det som är din själs kraft är vad du slåss. Och det här tar ju den här logiken till bilar. Och de är ju den som älskar bilar mest av alla. Och det är för han är kraftigast i bilen. Och det är som att han alltid ska köra en Black Charger. Det är uttryck för honom. Ja, jag gillar verkligen den här kopplingen till här, japanska manga och anime. Och det är därför jag älskar scenen där de alla ska brotta ner honom. Det blir som en anime-grej där. Jag tror att det är så man ska se det. Det funkar bäst som en anime. Alltså, om de hade kunnat bara hålla andra punkterna på rätt nivå, så absolut. Jag gillar ju de galenskapsgrejerna. Och framförallt upp till sexan. Men alltså, det var både en grad av att det var så många av sakerna som håller upp det absurda. Grunden som det bygger på. Det var det som saknades för mig. Plus att just i den där scenen, den kändes för datorgrafikbyggd för mig. Jag kände liksom inte den fysiska i det här med bilarna och när de sköt fast sina krokar. Det var liksom för lätt att bara rycka i snöret lite, så roterar liksom bilen och gör saltmortalvolter. Jag var helt med på den tiden. Men anledningen till att jag tog upp det här idén
utvecklingen av bilbankar är att vad de har till bilar är cypher med datorer. Det handlar inte om hur hacking fungerar. Det handlar om hur bilar fungerar. Utan att det som mörkret i hennes själ uttrycks i hennes datormagi. Hjältarna har bilmagi, hon har datormagi. Jag förstår hur du tänker, men det funkar inte för mig. Så jag tycker någon gång skulle jag vilja se en film bara så här, driva totalt med det och ha någon karaktär som så här, gör det typiska hacking-draget liksom, och så här, karaktären säger att nu har vi tagit oss in i systemet, och så här, zoomar kameran in på skärmen och så är det liksom en så här terminal, en svart skärm med 12 bokstäver på. Så bara TRHJKL. Är det för att det är realistiskt då, eller för... Ja, men för att det är det man ser folk göra så här. De trycker några knappar och sen är det klart. Ah, det roligaste är, alltså, jag nämnde ju Felicity i serien Arrow, som är så här, de har bara dragit upp sina absurditetsnivå så här. Nu är hon så skicklig så det tar bara så här en 4 tangenter så har hon hackat sig in i liksom vad som helst. Och det är liksom bara jag skulle vilja se någon driva med det på rätt sätt. För övrigt så skulle jag väldigt gärna se en film, och jag vet inte om någonsin har gjort en film som handlar om hur riktig hacking fungerar. Nej, det var ju någon sån här med Thor som verkade vara dålig. Läcka. Såg du den? Nej. Nej. Men Samuel, har du sett tv-serien Mr. Robot? Nej, det har jag inte. Den ska tydligen ligga ganska nära verkligheten. Okej, men det är... Den är ju jättebra. Det är det första som gör mig nyfiken på den. Men det här du sa med anime, det tycker jag var intressant, Samuel, för liksom, ju mer jag tänker på det så känner jag hur bra den här filmen skulle funka som tecknad i anime-stil. Jag tror det hade funkat jättebra. Ja, det tror jag. Så här bilbaserad anime liksom, som är åt det här hållet. Ja. det skulle vara, och det skulle även gilla, och det, om man gör en licens Fast and Furious anime, men man gör det med mer traditionella animeaktiga karaktärer. Det är som man gör det på ett väldigt japanskt sätt. Ja, jag kan se anime Dwayne Johnson framför mig alltså. Med pulserande ådrorna och en stor mustasch. Okej, före vi sätter våra betyg, ja, då tror vi om Dwayne Johnson procent chans att bli president av USA. Vilket är tydligen någonting han seriöst överväger. Vi kommer väldigt nära idiocracy, känner jag. jag tror att de är lägre än jag vill att det ska vara, men högre än det borde vara. Jag skulle säga att oddsen är mycket högre än vad jag vill att det ska vara. Jag älskar Dwayne Johnson. Ja, Dwayne The Rock Johnson oerhört mycket. Jag tror att han skulle vara en usel president. För jag tror att det som driver honom är att han liksom vill vara så älskvärd som möjligt. Ja. Och det är inte en bra egenskap. Han skulle kanske likna Donald Trump på det sättet. En helt annan riktning med lite samma problematik. Det här är en ganska lång diskussion man kan ha. Jag tror att för han saknar uppenbart den kompetensen som behövs för att vara president. Eller den kunskap som man bör ha. Men jag tror att han har i alla fall en annan sorts ödmjukhet. Han vill i alla fall kunna lyssna till folk. Man lyssnar på den här tanken. Om man kör ett kombinerat presidentskap med Dwayne The Rock Johnson och Jason Statham. En britt som president, alltså det hade varit något. Stående ovationer från Samuel där. Det var fantastiskt. Nej, vi får göra det så här. Det får bli en buddy-comedy där Dwayne The Rock Johnson är president i USA och Jason Statham är Storbritanniens premiär. Vi behöver en ny nu när Theresa May är på Ja, just det. Så de två tillsammans, det som räddar världen. Och med det sätter vi våra betyg. Ja. Med det så röstar vi helt enkelt. Vad röstar du på?
Oskar. Jag röstar på Good. Mm. Jag röstar också på Good. Ja, oavsett vad Robin nästa på han förlorar. Gud, jag har redan vunnit. Ja, det blir lägre betyg för mig i alla fall. Det är något svagt decent, känner jag. Mm. Den hade inte fått det betyget om det inte var för min kärlek till resten av serien. Det är på snudden till bad, alltså. Jag skulle... Okej. Okay. Och det gör mig ledsen. Serien förtjänar bättre. Ja. Men jag tror också... Jag tror att Paul Walkers död... Jag tror att det inte vem man kan ersätta honom med, eller vem som går. Jag var väldigt rädd ett tag där att de skulle försöka ta den här Little Nobody som en ersättning. Jaha, nej. Men alltså, när både Paul Walker och eller Brian och han är borta. Och Giselle. Ja, då är det inte så mycket kvar där. De måste inte en ny dynamik. Det är löst. Ja. Inte nödvändigtvis. Och jag tror att det är som 6, 7 och 8 har alla det som varit baserade på hur fantastiskt femman var. Mm. Och försöka återskapa den vitsen. Och jag skulle säga att 6 och 7 har gjort det ganska bra. Det är som de bygger vidare på femmans löfte. Men jag tror att just att man kan inte bara fortsätta på det formatet, utan man måste ta ett nytt. På tal om nya format, ska vi gå vidare till topp 3? Jag håller med dig. Mm. Topp 3. Mm. Det har jag valt den här veckan. Och topp 3 filmer man inte har sett. Mm. Jag vet inte om jag sa att man fick välja och sen se filmen. Mm. Det sa du att man fick. Men det jag tänkte är att man får inte se filmen liksom emellan att man har valt den och nu när vi faktiskt har den i avsnittet. Jag tycker att det hade varit spännande om någon av oss har valt att göra det. Jag har inte valt att göra det. För jag har... Ja, inte jag heller. Jag körde på ett tema. Mm. Och det är i stort sett, jag kan inte se skräckfilmer. Mm. För att jag mår dåligt. Så jag har bara valt de topp 3 skräckfilmer som jag hade velat kunna se. Ja. Jag tror att du kommer ha en seriösare lista än vad jag har. Jag har redan diskvalificerat The Witch. För att vi redan pratat om det. Ja. Jag funderar faktiskt, det fanns en annan film jag funderade på att ta med, men det var inte riktigt, men jag ska sätta och tala på det igen. Men jag kan faktiskt gå på min tredje plats. Ja. Och det är filmen The Shining. Ah. Anledningen är den är på min tredje plats. Och inte högre. För det verkar nog definitivt vara den mest intressanta filmen. Är att jag ändå har sett delar av den. Mm. Jag har sett ganska mycket klipp ifrån den. Och jag har det som sprungit fram och tillbaks från tvn. Det som när jag var... på någonting så såg jag den på tv som kompis och sprang in och ut i rummet. Mm. Så att jag ändå sett delar av den. Mm. Men den verkar så väldigt intressant. Det är så intressant. Och det verkar vara en så stark estetisk vision. Så den är din sista. Ja. Ja. På min tredje plats, den är så här, ja, det är Lawrence av Arabien. Som jag tror att han är väldigt bra och jag tror att jag skulle tycka om den, men det blir liksom aldrig av. Har du sett den, Robin? Nej, det har jag inte. Har du sett den, Samman? Det har jag. Vad tyckte du då? Jag kan säga att det är en film du gör rätt att vilja se och det är en film som är bra. Ja. Mm. Och det... Precis, men det gör när jag har det lite svårt att liksom få tummen ur och se på gamla filmer. Ja, och den är väldigt lång. Mm. Ja, precis. Det är inte. Det är som med Ben Hur, liksom. Det är samma grej där. Och den är inte snappy på det sättet många moderna filmer. Det är som att läsa en gammal bok. Ja, just det. Den har verkligen bygder. Främst av dem är miljöerna i filmade på. Men ja, det var så att säga, den är inte någonting man ser nu och det blir en sån riktning, men den utvecklar det där. Mm. Så jag hoppas du tar det i den land. Ja, jag hoppas det. Mm. Nej, det är en intressant film att ha sett, tror jag. Så. Ingår i min watchlist också. Mm.
Okej, okay. Ska jag ta vid? Det tycker jag. Med, också min lista då på tredje plats med skarpa estetiska visioner. För jag har valt Fantastic Four från 2015. Som jag tar för givet att mottagandet och recensionen, det är givetvis bara en 4chan-konspiration. Så när jag väl ser den så kommer den ju vara strålande. Vad pratar du om det? Den senaste Fantastic Four-filmen. Skämtar du nu då? Ja. Nej men Sommar, eller vad säger jag, Robin, jag tycker du borde absolut se den. Mm, ja, det ska jag göra. Ja, jag har inte sett den, så jag kan ju inte veta ifall den är fantastisk eller inte. Ja, just det. Det hör man ju på namnet också, så att det är ju... Det är sant. Okej. Okay. Mm. Min andra plats är filmen, kanske filmserien, Hellraiser. Ah. Jag tror inte nödvändigtvis att det är det som ska skrämma mig mest. Det går inte nödvändigtvis på att jag tycker det är läskigt. Mm. Och det som jag läste Wikipedia-sammanfattningarna på serien. Och det här, vad ska man säga, det känns ju som en serie som försöker, inte nödvändigt, alltså, ska man säga, inte trycka lika mycket på skräck som hemskhet, liksom. Mm. Att man får det mest förfärliga möjligt. Ja. Och vad ska man säga? Det är inte någonting jag vill säga. Jag är nyfiken på idéerna i det. Bara visuell. Right. Jag har ganska dålig koll på den serien så. Mina topp två är, det är de filmerna som ni tjatar mest om. Yes. Så tvåan är Tree of Life. Jaha. Och det är ju mest Samuel som tjatar om den förstås. Men den är på min list of shame. Så, det är ju helt enkelt så. Det är ju mest Samuel som pratar om den, ja. Det är inte bara i podcasten utan troligtvis så här. Punkt, liksom. Ja, det är en av de bästa filmerna. En av de bästa insatserna med Sean Penn någonsin. Ja. Jag tänker så här, Samuel, du jobbar fortfarande med nej, du chattar kanske. Ja. Skriver du mycket om Tree of Life med dina kunder? Jag försöker alltid göra det. Men... Ja. Få in ett litet citat eller någonting. Mm, Nej, när en ibland... öppning visar sig så. Alltså, på jobbet, när jag har högtalarna så spelar jag ibland låtar från soundtracket. Det är klassisk musik. Det är riktigt bra klassisk musik. All right. Min andra plats är en film som jag vet att Oscar gillar väldigt mycket. Och det är ett lite seriösare val, för den filmen som jag tror att jag också skulle gilla. Och det är en första John Wick som jag fortfarande inte har sett. Nu kommer ju andra uppföljaren, eller första uppföljaren, ut. Och fick väl ännu bättre respons, tror jag. Ja. Alltså, samma ungefär skulle jag säga. Ja, det kanske den dragit in mer pengar bara. Ja, den första hade ju mer element of surprise där. Folk hade ju inte förväntat sig så mycket. Det jag hörde om tvåan var att det var mer av samma. Men ja, verkligen. Det man gillade i ettan hittar man ju också i tvåan. Mm. Ja, men det tror jag är en film som verkligen skulle tycka om. Så, därför är det på min andra plats. Jag tror att du gör rätt i det, skulle jag säga det. Jag tycker inte om den liksom som Oscar. Min första plats. Och det här är nog den skräckfilm som jag tycker verkar mest intressant. I alla fall har du mest intressanta Wikipedia-sammanfattningen. Är The Thing. Ja, just det. Har ni sett den? Nej, men det vill jag göra. Jag undrar om jag inte har sett den när jag var liten och gick på tv. Liksom, men jag vill se den igen för att det var väldigt länge sedan. Och premissen är ju att de är på polarbas och de kommer inte ut. Och det är en rymdvarelse som... assimilera livsformer. Och ja, rymdvarelsen är ganska svår att döda, men att de alltid misstänksamma är monster en av oss liksom. Ja. Och sättet de gör tester och så. Jag har sett en Pingu återskapning utav filmen. Pingu remake tycker jag väldigt mycket om. Så jag tycker The Thing låter som den låter det som mer intressant än bara läskigt.
Det släpptes ju en remake 2011 också. Jag har dålig koll på hur de står emot varandra. Men... Jag har hört dåliga. Ah, prequel, ja, just det. Mm. Ja, det den börjar... har fått ganska dålig mottagning. Så. Den börjar med några norrmän som jagar. Den första börjar med några norrmän som jagar en hund. Ah. Och prequel tror jag visar hur norrmännen kommer att vara. Ah. Ja, The Thing på första plats. Nice. Jag har som första plats Babettes Feast. Ja, väntat. Cool. Helt rätt val. Ja, den vill jag verkligen se. Och jag tror det är även en sån film, jag tror att jag kommer gilla den. Så att, ja, jag kan tänka mig att det är en sån som liksom, träffar väldigt rätt på hela bredden mellan oss tre. Ja. Babettes Feast. Ja, det är, man skulle kunna, eller man går så långt att säga att det är den näst bästa filmen någonsin. Den så det mest bästa? Den näst bästa. Mm. Ja. Mm. Jag tycker nog ännu mer om mest bästa. Den är inte långt ifrån. Mest bästa filmen, ja. Den mest bästa svenska karaktären i film någonsin. Ja, för det är den mest bästa svenska någonsin något. Mm. Så kan det vara. Ja, nu är jag nyfiken, Robin. Min första plats är faktiskt Wonder Woman, som jag ser fram emot väldigt mycket. Inte minst efter Samuels uppbyggnad i förhållande till Batman och Superman. Ja, det här blir jag riktigt glad av att höra. Jag är inte nödvändigtvis säkert efter jag hört reaktioner. Jag är nödvändigtvis säkert att ni älskar lika mycket som jag. Men öppen inför möjligheten. Jag hoppas det. Så. Och på tal om det, filmen vi ska se nästa vecka. Wonder Woman. Nice. Nice. Det borde funka bra. Härlig synergi där. Ja. Och nästa veckas lista är filmer med Kevin Bacon i. Var det inspirerat utav snabba, furiösa saker? Ja, ändå. Ja. Jag tror jag har sett jättelite utav Kevin Bacon, men... Kan vi inte ha en regel där man inte får googla? Fan, den lista med filmen Kevin Bacon. Nej, det går inte. Ta från minne, nej. Jo, man måste ta det från minne, annars går det inte. Jag kan inte ta en enda från minne, alltså. Jo, men First Class, Robin. Ja! Ja, just det. Vad är han där? Så det blir en topp ett där. Exakt. Ja, jag har sett, det finns en film. Den bästa och sämsta Kevin Bacon-filmen tar min första plats. Och det är inte nödvändigtvis bästa Kevin Bacon-platsen. Nej, vad är riktningen på Kevin Bacon? Nej. Favoritfilm där Kevin Bacon på något sätt han är med. Okej. Okay. Ja. Han ska sticka in bara, helt enkelt. Ja, det kan vara en biroll liksom. Det spelar inte så roll. Men för det finns ju ett Bacon-index också som ni kan googla på sen. Bacon-index? Ja. Okej. Okay. Det där skämtet med ett antal grader ifrån Kevin Bacon. Här ska vi se. Jag skickar en länk. Gör det. Kul! Wonder Woman alltså. Är Kevin Bacon med i Wonder Woman? Måste jag nu fråga. Inte vad jag minns. Det vore ju det allra roligaste sammanhanget. Jag tycker det är ganska viktigt att ni... Det är ganska viktigt att ni ser som ser... Det som finns säsong 3 av Fargo innan det var någon. Säsong 3 av Fargo. Ja. Säsong 1 2 som är mycket bättre. Vi får se hur det blir med det. Men nästa vecka i alla fall. Wonder Woman och Kevin Bacon. Till dess, ha det bra. Hej då. Ha det gott.